innan den här vloggen sätter igång så vill jag bara säga att min kamera har krånglat jättemycket. Så jag har fått filma lite med min mobil. Och den har krånglat jättemycket det senaste. Men just nu till jul så slutade den typ fungera helt. Men till slut så tappade jag den i backen. Och nu funkar den. Och den har inte funkat att zooma med på flera månader. Visst är det jag kan göra nu? Zooma. Så kasta er kamera i backen om den inte funkar. Jag har gjort det här en gång tidigare också, för typ i somras. Då började den också funka, så... Nej, jag skojar. Det ska ni absolut inte göra. Men jag gjorde det i alla fall. Men det kommer lite klipp från mobilen också. Okej, okay, så god jul och gott nytt år. Nu kommer det klipp från julbordet som jag har med mina tjejkompisar. Vi var jag, Julia, Anna, Malin och Josefin. Jenny kunde tyvärr inte vara med, men vi var hemma hos Anna och så hade vi julbord där. Femte året i rad som vi har kört. Och sen tror jag inte jag filmade något från när vi var på, eller hade uppesittarkväll. Det hade vi här nere i våran källare. Bara spela bingolotto. Ingen vann, så det var inget intressant direkt. Eller, ingen vann någonting värt att nämna, så att säga. Och sen var det julafton hemma hos oss igår. Och idag är det juldagen. Och då har vi varit hos min mamma och pappa. Så det är det ni får se. Hoppas ni får en, eller har haft en bra jul och gott nytt år. Men kolla hur du kommer från mörkret också. Du var såhär, du sitter inte först. Malin stände lys livet ur mig. Vad sa du nu? Vadå, vad har jag gjort? Jaha, sa du så? Hur kan jag missa det? In the making. Kolla vad fint Sara dukar. Vad fint! Det är jag som har gjort det. Jag lovar, hon kommer inte få reda på det. Ja, gick det inte? Hallå! Åker du fästen framåt du? Va? Ska du ha bebisen? Vi har Mumin på julbordet såklart. Och snorkfräken. Yes. Nu är det äntligen klart. Mm, ja, ja. Eller hur? Det blir bäst. Den är vegetarisk. Ja. Sätter jag mig där borta. Dam, dam. Gott. Mamma.
låta bra nu, grabben. Åh, oh, nej! Sen när du knockar dina elever, hur tror du då att de ska minnas vad du lärt dem? Mm? Aja, du får ta din egna aja. Jag är tummen som jag tror. God jul på er, nu är det julafton. Vi har kollat på Kalle nu precis. Nu inväntar vi tomten som kanske kommer. Vi ser om lyckan mina jag får syn på honom. Just nu är de här med Momo. Vad är det du har fått, Lycka? Du har ju fått öppna en julklapp. Vad var det? Bling bling. Oj, din strumpa. Så. Har du hittat någon tomte? Ja, han kommer nu. Så vi får fyra nu. Lycka, jag har min äga. Kan vi kolla om tomten kommer? Jag hörde någonting ute. Jag hörde också något som knaprar här ute. Santa. Ja, jag håller dig. Han är inte här inne, men vi tyckte att vi såg honom här ute i fönstret. Ja, vi tyckte att vi såg någonting. Ser du någonting? Oj! Ser du att det lyser där? Åh, tomten kommer! Aja, skynda Aja! Skynda dig, Aja! Ser du där lyset? Åh, han vinkar! Titta! Ta fram Aja så hon ser. Tror du han kommer till oss? Lyft upp Aja lite. Ja, han gick förbi redan. Jaha, vad snabb han var. Kom, vi kanske ser honom här borta. Titta, tomten, Aja! Hej, tomten! Nej, men! Ser du tomten? Titta! Kommer han? Vi får öppna till han, va? Ska du gå och öppna, Lycka? Vågar Lycka öppna? Vågar du öppna? Ska jag öppna? Farbror Nico öppna. Hej tomten. Oj, hej tomten. Hej tomten. Har du någon stol till tomten? Ja, kom in här tomten. Hej tomten! Oj, vad julklappar. Vad är det? Oj! Där kan man ha alla sina ringar, Lycka. Just det, du fick ju ringar. Kan man ha dem där i? Man trycker i. Ja, det är dem som man kan ställa. Vad fin, Aja. Aja har gjort high five här. Med alla när hon öppnar den här. Skulle på sig direkt. Så fin. Ja, vad fick du av tomten då? Ja, fick du Askungens hus? Eller Askungens slott? Oj. Och hårspännet också. Ska du ha vingarna på dig? Inga vingar. Wow, vad fin. Och du var ju så duktig och gav din napp till tomten ju. Sådär, den mjölken har du till huvud. Nej. Vad sa du? Tomten fick ju din napp. Och då fick ju du Askungenhuset. Slottet. God morgon. Hej Aja. Idag är det dagen efter jul, vad det nu kallas. Juldagen. Och vi ska hem till min mamma och pappa. Och mina kusiner kommer dit. Så ska vi äta lite typ julbrunch. Mhm. Hur söt är jag? Kommer man få puss? Ja, tack. Ja, lite julgröt och lite skinkmacka. Ja. Hej, Aja. Hej, Aja. Det är julabordet.
från Olens Vara. Vad sa du? Kappal. Oj, vad har han här? Vadå? När då? Men gud. Men gud. Men den är plasten som har suttit där. Jag måste köpa en. Jag tror den är 3 mm. Oj, det har lossnat en. 5 mm. Men gud. Den som är där, där Aja pekar. Har ni en plast? De har en plast när de ska skotta, du vet, som de kan flytta på. Inte. Man bara kan skjupa ut. Ja, glaset. Ja, med andra. Ja. Vad ska du slå med då? Ja. Bra. Mm. Vad gör du där? Yeah, pussar du katten? Och en gång. Va? Så sitter borta tullen. Aja. Nej, Aja, lyssna på Lycka då. Så, jag är hemma från min mamma och pappa sen ett tag sen. Nu håller vi på att städa bort gårdagen och vi ska även städa bort julen, tänkte vi. Så vi får se vad vi orkar idag, men få ner lite julsaker. Julstjärnorna kan sitta kvar. Men julgranen och sådär.